Per Albin sa, hemmets grundval är gemensamheten och samkänslan. Hur mycket verklighet måste vi betala för att få drömma? Man är en deformerad siffra som sappar hit och dit. Ögonblicken följer på varandra precis som andetagen, precis som fotstegen, genom salt, genom studier i salt. Nu är jag officiellt galen. Panikgråtit i 10 minuter, nu undrar jag vad jag ska ha på mig imorgon. Men kärleken är blind. Man tar av sig glasögonen och känner på huden, lyssnar på andetagen. Jag kan få ett sus i magen av att tänka på min mor. Det är så otroligt för mig att det finns en människa som jag betyder något för. I väntrummet på relationsakuten. Klockorna tycks ha stannat. Jag vet inte om jag har blivit radikaliserad. Du är lite för dominant. Kan du försöka tona ner det? Mellan raderna finns icke-rader med undertext. Varför säger ingen att jag blöder? Varför säger ingen att jag faller? Baby, jag vet att du har pengar för att klara dig. Men har du pengar för att roa dig? Jag tänker på det omöjliga att säga något ingen har sagt förut. Senare äter jag ett plommon. Jag suger på kärnan och äter läpparna. Du undrar hur man blir statist och hur man slutar vara det. Finns det död i rymden? Finns det liv i Sverige, undrar du? Skogen är döende. Jag krossar den under mina fötter när jag springer. Varje steg slår hårt mot dess vävnad och mina andetag berövar den på allt syre. Avklädda spå, aspar och björkar sträcker ut sina magra fingrar mellan slokande granar. Den mörka himlen pressar sig mot marken och jag vill lägga mig ner, men det kan jag inte. Det regnar, det mörknar, trycket utifrån, det är ett tillstånd. Jag vistas i det. Han sa att himmelriket fanns inom oss, men jag visste inte om det räckte till. Sverige hade behövt lite gemenskap, lite strejk, lite glöd. Jag behöver andas, precis som du. Låt oss se om det är möjligt från en annan plats än denna. Det finns bara en regel. Fitta sig mot barn och ungdomar är absolut förbjudet. Kära Jonathan, Elvira, Johanna, Nadja, Matilde, Kasper och Malin. Tack för era fraser och punchlines, berättelser, dikter, översättningar, för allt ert arbete. Det har varit en glädje att följa er intensivt den första terminen och sen lite mer på avstånd fortsättningsvis. Alltid med en speciell känsla, en speciell värme, för ni är ju de första. Och det vet alla att det finns bara en klass som är den första. Och vi var så nervösa och peppade första gången vi skulle träffa er, Malin och jag. Och Malin hälsar, vi ses på skärmen ibland och vi säger att vi saknar att prata med er. Vi undrar hur det skulle gå. Och gång på gång har ni överraskat och överträffat vad någon kunde föreställa sig. Och gjort så mycket, så många olika grejer med så många olika uttryck. Och ändå känner jag igen varje spår i den här underliga dikten som specifikt. Jag hör vem som ligger bakom. Och ni har satt spår i oss lärare på det sättet att få möta er och i samtal som konstnärer och människor har lärt oss viktiga, viktiga saker. Och det är examensuppläsning. Och det är skoj och sentimentalt och slut. Och paradoxalt nog känns det som att vi har bättre förutsättningar att se snart igen än på länge. Men tack för att ni vet allt. Ni vet att ett beundrarbrev kan vara ett antal citat. Och en citatsamling kan vara ett kärleksbrev. Tack. Alice Culture.
Att snatta läppstift man inte vill ha på Kicks. Att vilja ta ner alla åskledare. Att vilja störta alla åskledare. Att leva i aggressiv underkastelse. Att älska jakt men låta djuren hålla i gevären. Att aldrig passa in i handlingen. Att alltid titta på solen och alltid blunda för att inte bli blind. Att alltid låta solen gå ner på en. Att släppa sitt centralstyre och låta lokala muskelgrupper utöva inflytande. Att läsa alla blad i vinerbrödet. Att raka benen men bara på andra. Att gå in i personer på stan och inte be om ursäkt utan istället stanna kvar inuti dem. Att doppa sin balklänning i mjölk och suga på kanterna. Att doppa balklänningen baklänges i kör med kanterna. Att vara millenniebuggen år 2021. Att pissa på hundarna, att gunga på domstolen, att dechiffrera alla kryptovalutor. Att ha de otäcka grimaserna i en kopia av en handväska. Att spela rappakalja och monopol utan att de andra vet om det. Att aldrig kolla i spegeln utan stjärnkikare. Att gråta på sin egen begravning. Att omvandla sin sorg till mani. Att aldrig vara sen till en alkemilektion. Det är mycket tidigt, eller om det i själva verket är mycket, mycket sent. Alla färger är blå. Alice befinner sig vid disken på ett café. Hon håller i en bricka med en kopp kaffe och en trevlig kaka. Ja, hej. Ja, det blir 65. Alice öppnar omständligt sin väska och plockar ut ett kuvert som hon sprättar upp med en tesked. I kuvertet ligger ett dubbelt gratulationskort. Grattis! I gratulationskortet ligger en sedel. Har du något mindre? En liten dröm. Va? Nej. Jag har ingen växel. Ingen? Ingen. Jag har ingen växel. Jag kan inte ta emot en 500-lapp. Jag fick den i födelsedagspresent. Jag kan ändå inte ta emot den. Det är pengar. Jag skulle vilja betala. Cafébeträdet suckar. Jag skulle vilja be om något mindre. Det är 500 kronor och den här lappen rymmer alla belopp. Från 0 till 500. Jag förstår inte riktigt. 0 skiljer sig från inget genom att 0 är något. Men det verkar inte hjälpa. Inte precis. Alice börjar gräva i sina fickor som är tomma. Hon börjar gräva i sin väska som är tom. Har du något mindre? Än vadå? Alice går ut till vänster. Alice kommer tillbaka från höger. Alice lägger upp 65 mynt på disken. Vi tar inte mynt. Va? Vi tar inte mynt. I synnerhet inte utländska mynt. Det låter rasistiskt. Det är så det är. Vad vill du egentligen? Vill du handla något eller vill du bara förstöra? Jag skulle vilja att det fanns lite växter här. Det vore trevligt. Vill du ha något från menyn? Jag skulle vilja ha för 500 kronor kaffe. Cafébiträdet suckar. Vi tar inte kontanter. Vad tar ni då? Vi tar kort. På vem då? Om du inte vill köpa något så måste jag be dig att gå. Det vill jag. Det är du som inte vill sälja något. Och eftersom du inte vill sälja något så måste jag be dig gå. Det kan du inte göra. Det gjorde jag nyss. Cafébiträdet suckar. Du kan bli stamkund. Vill du att jag går och kommer tillbaka igen? Det beror på. Vill du att jag går och inte kommer tillbaka? Det är ett alternativ. Är det så man blir stamkund? Stamkund blir man i appen. Jag har svårt att se hur jag skulle handla här gång på gång på gång på gång. När jag inte ens får handla här en gång. Du behöver kanske inte hacka upp dig på det. Vad ska jag hacka upp? På då. Du kan ladda ner appen. Du med. Jag måste be dig att gå om du inte vill köpa något. Det måste du väl inte, det är upp till dig. Det är upp till dig också. Okej, jag skulle vilja köpa allt kaffe ni har. Det går inte. Varför inte? Är du säker på att du vill köpa allt kaffe? Vad skulle det kosta? Vill du verkligen köpa allt kaffe? Nej, jag vill nog inte det. Jag har blivit väldigt trött och skulle faktiskt bara vilja sova. Jag också. Alice och cafébiträdet tar varandra i handen och går ut. En liten flicka sitter hopkrupen på marken. Benen är uppdragna mot bröstet och huvudet vilar mot knäskålarna. Ljusbruna lockar snuddar vid hennes axlar. Runt omkring henne står skogen i brand. Elden rasar i buskar och träd, rör sig snabbt över den mosstäckta jorden. Det fräser och sprakar om hettan, samtidigt som luften fylls av tjockstickig rök.
Några meter bort faller en hög tall ner i eldhavet. Lågorna slickar ut med dess stam, lämnar svartsvedd bark efter sig. Flickan har ingenstans att ta vägen. Hon är helt omringad av skogens inferno. Ett nytt ljud bryter igenom brandens oväsen. Det är mjukare och mer taktfast. Något som har formen av en människa, fast ändå inte, lösgör sig från den askgrå himlen. När varelsen kommer närmare marken får det märkliga ljudet sin förklaring. Det är slagen från vingar som sträcker ut sig från dess rygg. Det ser ut att vara en man med blek hud och mörkt hår som krullar sig över öronen. Han landar precis bakom flickan, sjunker ner på knä och lägger sina armar om henne. De grå vingarna omfamnar den lilla kroppen som skydd mot elden. Det var det vanliga. På motorvägen kom och gick ljus som fallande stjärnor. Lastbilschauffören slumrade till i en millisekund och vajade till. Uno. Jag blir hämtad av Katrin och Göran på sjukhuset. Jag har inte suttit i en bil sedan olyckan, men det händer ingenting i kroppen när jag sätter mig i den. Det är som att jag inte alls är där. Kanske är jag fortfarande på sjukhuset. Känslor blir så naturliga i den sterila miljön. Sår hör hemma där. Här utanför är det som att känslor blir för stora. Som att de kan rinna ut över alla bredder och dra med sig damm, hårstrån, fimpar, klibba av sig och smutsa ner Katrins beige vårjacka. Vi ska ha tacos ikväll, du gillar väl tacos? Säger Katrin med ett stelt leende. Jag nickar fastän det spänner i nacken. Att öppna munnen är inte säkert än. Jag vet inte hur rösten kommer att låta. Om det kommer rinna sårvätska ur alla öppningar när jag försöker mig på att prata. Katrin sätter sig bredvid mig i baksätet och Göran kör sakta bort från sjukhuset. Det är som att jag inte har tänkt på att fasaden på byggnaden är den som jag har sett hela mitt liv när vi kört förbi på väg till stan, till frisören, till shoppingen, vännerna, biograferna. Det är en sån högborg för människor det är synd om, och nu är jag en av dem. Jag hade haft rent ut sagt en jävla tur, änglavakt hade de sagt. Sköterskan på natten, läkaren på ronden. Världens rövigaste ängel i så fall, som lämnat mig på jorden med en halv förälder, 10 inbokade psykologsamtal och en förpackning ångestdämpande. Göran fortsätter att köra sakta under hela resan. Katrin håller om, håller fast mig med en arm över mina axlar. Kanske är de rädda att jag ska drabbas av posttraumatisk stress och börja skrika. Banka mot fönsterrutan, krossa glaset och kasta mig ut ur bilen. Rulla med kroppen över glasblittret och dunka huvudet hårt i asfalten. Se blodet rinna ner i dyket. Men jag sitter stilla. Jag kan nästan känna hur Katrins arm har domnat bort i sitt grepp över mina axlar. Lite som min hjärna har gjort. Vill du köra hem och hämta något? Göran kastar en snabb blick i backspegeln för att få syn på mig. Nej. Kommer det som svar ur min mun. Inte min röst, mer ett krax. Vilma kommer bli så glad av att få träffa dig igen. Hon har varit så duktig hos oss och så pigg för sin ålder. Fantastisk hund. Katrin blir tyst och försvinner bort med blicken. Hon klappar fumligt på min hand. Jag ruskar av mig hennes arm. Den börjar bli tung. Det är för krävande att ha den på mina axlar. Att tänka på om den har domnat bort. Hur jag ska andas med den på mig. Katrins arm hänger mellan oss. Handen på sätet som om den trots allt vill tala om att den finns där om jag behöver hålla i någon. Jag rotar fram mobilen ur papperspåsen med tillhörigheter som undersköterskan räckte mig innan hon vände sig om och slukades upp av byggnaden igen. Jag sätter på mobilen och låser blicken i skärmen för att verka upptagen. Skärmen tänds och efter ett tag börjar den blinka till av meddelanden och notiser som trillar in. Radera notiser, scrolla planlöst mellan appar. En parallell värld med andra färger, liv, landskap. Hur hela jorden fortsätter att snurra runt sin egen axel. Och hur bilder, videoklipp, kommentarer fortsätter att skapas konstant. Nyheter, väder, hur folk fortsätter att gå i skolan. Som de långa hopprepen på skolgården som slog och slog. Och så skulle man försöka hitta rätt tillfälle att ta sig in i dem och hoppa. Jag vågade aldrig hoppa in i farten. Vi kör upp för familjen Axelssons infart och jag håller blicken fast riktad mot deras hus för att inte riskera råka skymta takåsarna till det som en gång var mitt hem.
De gick på spårvagnen ihop. Samtalet talade för att de inte levde tillsammans. Samtalet talade för att de levde i olika världar i världen. De kanske var kollegor. Hon pratade om hur tydlig orättvisan i världen är. Han beskrev fattigdom och erfarenheter av rasism. Hon sa, men det är lika orättvist för alla. Han svarade, ja, precis. Hon förstod inte att de talar samma språk från olika platser. Hon talade och han översatte. Det dubbla arbetet av dubbla världar. Jag satte på mig hörlurarna. Det ekar i mitt huvud. En stängd mun besöker ingen fluga. En stängd mun besöker ingen fluga. En stängd mun besöker ingen fluga. Ett ordspråk en kvinna aktiverat för att trösta sin historia. En översättning en kvinna översatte för att tala till dem med stängda munnar. En översättning jag översätter och arkiverar i mitt arkiv. Jag vet att min besvikelse bottnar i det min mamma behövt offra. Vad gör man av utdelningen som aldrig kommer? När mammas böner dog berättade jag inte det för någon. Jag kan inte bo i ett land för den första som den andra i andra hand. Det är som att ens föräldrar vet att det kommer gå dåligt för en. Måttstocken håller föräldrarna i varsin ände. Att sakna en förälder är att sakna en av ändarna. Jag hör ingen röst men en springande känsla av att det skriker inuti mig blockerar den tröst jag skördat. Jag ber om ett kungarike av min ingenhet. Gud svarar mig en gång. Gud svarar inte på mina böner, men Gud svarade. Böner ekar i Guds kammare. Böner från samma kropp ber om Guds nåd. Människor som delar kropp delar inte identitet. Badrummet, rött auditorium, var som helst, sovrummet. Sovrummet. På andra sidan en vägg, något annat. Jag håller på att städa sömnen ur rummet, men den hänger sig kvar och stinker. Täcket är stängt som att det låg något falskt därunder. En kudde, en docka. Det finns några streck och några tecken man måste vara vaksam på. Det hänger ett fotografi på väggen. Man kan se något i det. Eller man öppnar en app eller en hemsida. Det betyder något att det här rummet ser ut som det gör. Och att sängen inte lämnar ifrån sig någon information. Jag är säker på att något har hänt mig. Jag är säker på att jag har levt ett liv. Men det är svårt att ge några exempel. Det är gult ljus idag och man kan undra om någon verkligen ligger i sängen. Om jag ska gå på min magkänsla så vet jag inte riktigt. Jag drar upp gardinerna och det är ingen skillnad. Rummet är stängt och vägrar öppna sig. Jag går för att se efter om skorna är kvar i hallen. Rött auditorium. En dag kanske man öppnar munnen och säger, jag har problem att ta av mina underkläder och BH. Kommer du att hjälpa mig? Man hör att något är deformerat, men man får inte grepp om vad och vad det är man vill säga. Och så vänder man sig kanske åt ett annat håll. Till exempel i det här rummet som är rött kan det synas en liten vinranka. Den är ännu liten. Bladen fläcker ut sig över röd sammet. Ljuset är rött. Rött. Rött som en växtlampa.
En lampa som ska kläcka ägg. Något med liv och hur det introduceras. Något med kött och begär. Kroppar som inte vill vara där de är. Något med kvinnokroppar och den mjölk som rinner över dem. Vinrankan har uppstått ur intet. Du kanske undrar om det betyder något. Den har börjat växa mot de röda väggarna och man vet inte om den betyder något. Men den säger ögonen något. Rött och grönt mot varandra. Rött och grönt och dess avigsidor som är varandra. Rött och grönt och dess skuggor som är svarta, båda svart. Svart är till exempel himlen utanför och skynket på väg in till båset och männens plånböcker. Och genast när man förklarat så förstår man vad man ville säga, eller åtminstone delar av det. Och någon ser upp på en och nickar införstådd. Och man grips av en vilja att varna. Man lever sitt liv i en folla eller man lever sitt liv på ett fält. Det kan vara vilket ljus som helst där man befinner sig. En röd varning, det här är ett omen. Det här är någon som står framåtböjd framför dig och visar en röd pöl på marken. Ett rött rum kommer öppna sig i ditt huvud. Det finns plats för det där. Ett hålrum där det mörknar med tiden. Det finns tydligare saker. Något händer som skyndar på. Så småningom är allt rött. Mjölkigt rött som när man stänger ögonen, hotfullt rött. Även de som inte har rött går runt med hålrummet och undrar varför det är tomt. De har något på känn eller de får en varning. Röda rosen och sammet, röd siden, läppstift, naglar som stryker över vita underkläder, arbetskläder. Rött som när du ser på mig, när det spränger. Rödare än innanmätet, rödare än det du ber mig ha på mig. Rödare än det självvalda, duken framför tjuren. Rödare än ilskan och beroendet. Om man har tappat riktningen, man har vänt sig tillbaka. Och det finns inget ansikte. Badrummet. Några färger, en grön, en mild hygienisk blå, kan verkligen orsaka oro. En kartong med något som ska hjälpa. Ett fyrkantigt rum med fyrkantiga plattor, vinklar och kvadrater, det går nog att räkna på. Man består av siffror som inte är exponentiella, som inte kan generera tillväxt. Ett slags räknefel. Man är en deformerad siffra som rör sig hit och dit. Man kan inte fatta något genom matematik, genom någon som helst pedant. Siffrorna i magen får mig att må illa. En torsdag ligger jag på toalettgolvet och är glad att ingen ser mig. Men jag ser mig själv. Det finns en spegel. Det är kanske lika illa, men man kan ju blunda. Jag är säker på att kakelplattorna aldrig sett så här gröna ut förut. Innan bodde jag med plastmatta. Det var trevligare på sätt och vis. Tänker på när jag höll på att köpa en snygg toalettborste. Själva skålen var av keramik. Det tänker jag på nu när jag är höjd med den jag köpte till slut som är av plast. Ibland tar man helt enkelt rätt beslut. Ibland klarar man av att dra i handbromsen. Ibland ser man sig själv utifrån i precis rätt ögonblick och tänker, vad fan håller jag på med? Nu på golvet ägnar mig åt en annan transaktion. Något med minus. Det är inte helt klart vad som förloras och vinns om jag ska vara ärlig. En del situationer har som en mängd frågetecken kring sig. Och andra är så klara att man väljer att titta bort. Jag känner verkligen en sympati. En värdnad. Var som helst. Du sa något snällt idag. Man måste vara konspiratoriskt lagd för att överleva som kvinna. Du håller på med ditt och jag med mitt. Ett mer akut och ett krypande. K-
Kanske jag försöker lära dig något, eller så ska jag bara hålla käften. Jag ringde säkert 5 gånger eftersom du la på när jag skrattade. Sen stängde jag av mobilen och gick runt. Jag stod på torget och tänkte, Nancys bageri, men vem är Nancy? Och då började något helt enormt hända. Två. Hon sjunger i ett popband. Hon går till jobbet och sjunger för sig själv. Hon åker hem och sjunger för sig själv. Hon sjunger för att kunna somna. Ingen vet. Ingen hör henne sjunga. Det känns som att alla undviker henne. Hon sjunger om allt hon kan föreställa sig. Hon önskar att hon var osynlig. Hon säger, de kan inte se mig. De kan inte skada mig. De vet inte vem jag är. De kommer aldrig röra mig. De kommer aldrig skada mig. Nummer 3. Han sitter längst bak i en snutbil. Och några sekunder kommer allt pulver att slå och han förstår att det kommer bli helt ogott för det här. Han har varit en skam för sin familj och fuckat upp länge nu. Och de fattar inte vad hans problem är. Varför han plötsligt bryter ut i gråt eller ringer och säger att han inte har sovit något på 3 dagar. Det var ett tag sedan de sågs nu. Han längtar tills all smärta ska försvinna. 4. Han öppnar nu Sofia och sätter sig i soffan framför tvn. Han vill inte hora ut eller så, men önskar att någon bara kunde ge honom en kram. Nummer 7. Det är inte våra trädgårdar. Avlysningsmedel och gamla träd. Inga bilar på span. Inget krossat glas. Helt andra drömmar. Än våra slappa drömmar. Produkter av frånvarande farsa drömmar. Ingen fast anställning drömmar. Läkare tvingar på oss pillerdrömmar. Vänta, kan vi få lite mer? Ingen framtid att vinna drömmar. Ingen kommer att räddas drömmar. Ändå avskyss snuten drömmar. Ingenstans att vara drömmar. 8. Hon har kommit från framtiden och går fram till några och bara, tjo bre, har du en 100-släng? 10. Han har haft samma sojafläck på sin tröja i 3 veckor nu. 13. Hen pissar på snuthuset varje gång hen går förbi på natten utan att egentligen veta varför. Och hen pissar i Håkan Hellströms port av samma anledning. Hen har gjort det i några år nu utan att komma fram till ett svar. 12. En kedjerökande parisare sa en gång, hur mycket verklighet måste du betala för att få drömma? Hur mycket av drömmar måste du betala för att få leva i nuet? Och efter det börjar allt brinna. Hon vill också att allt ska brinna. 14. Han läser en dikt om kommunism, popmusik och Jugoslavien. 15. Hon pallar inte längre lyssna på det meningslösa gidret från hennes chef. Skitsnacket från hans äckliga jävla mun som aldrig tog slut. Vilken jävla chans det är för henne och om hur hon ska vara stolt över att bära restaurangens kläder framför kunderna. Yes. Han bar en tupé som kostar 15 000 kronor i månaden att ta hand om. Hon öppnar kassan och tar tillbaka. 16. Efter 2 bärs radikaliseras hon och höjer rösten. Fattar ni inte att vi bara glider runt i ett rätet jävla skojbygge? Att vi kommer kapsisa halvvägs över sundet och skickas raka vägen tillbaka till arbetsträning? För vad? På andra sidan finns bara Danmark. Vart fan är vi på väg egentligen? Och alla ord ni gömmer er bakom och allt ni gör är bara för att lindra era dåliga samveten över att ni inte gör drift för någon annan än er själva. 17. Det är tisdag och han ska bowla. Världen är ditt ostron, säger han samtidigt som han tar den första linan. 20. Hon har precis fått stesolid på recept och ska snart bli publicerad. Hon har lite död kring ögonen och pratar inte så mycket längre. Det är inte lika kul att vara nykter och bli äldre. Det är inte lika kul att bli äldre och vara nykter. 21. Han går genom ängården. Någon gång ska han bli gammal och dö här. Han vet att han aldrig kommer få göra det. Men det känns bra att bara drömma. Någon gång ska alla bli gamla och få dö här. 23. I början var det mest för att överleva. Men efter ett tag vaknade hen med en brinnande känsla i magen varje morgon. Överallt dök folk upp och bara bad om det. I natt slog henne en rasist på näsan med sånt där perfekt slag som får den där brinnande känslan att lägga sig ett tag. Hans näsa exploderade. Det var som en regnbåge där alla färger var röda. 25. Han öppnade en till Sofia och undrade vad som hände med den där kramen. 26. Förförda tanken om ett liv någon annanstans står hon på Järntorget och väntar. Alla ser ut som pundare på Järntorget och alla vill ha en kram på Järntorget.
Hon står där länge och ser solen krama Pusterviks fasad och sedan glömmer av att visa sig på Långgatan. Solen glömmer alltid av att visa sig på Långgatan. 29. Kärleken sjöng. Ge mig 30 000 all. Ge mig piller tills jag dör. Ge mig hjärtesorg och hopp. Ge mig allt som förstör. 30. De bråkade på en spelning. Han gick därifrån och hon följde inte efter. Han visste att det var slut och om han var helt ärlig så gillade hans polare aldrig hennes ironiska stil. Och inte han heller. Det var typ aldrig gulligt eller så. Han antog att livet var en film. Men hon gav dem aldrig en chans. När allt bra hände var hon bara frånvarande och distraherad. Och backade aldrig utan var bara elak och uttråkad. Han hade aldrig tänkt att ringa henne. Men sen ringde han ändå 2 gånger. Han tänkte inte lära känna henne. Men nu vet han vad hon gillar och inte gillar. Och när han såg henne så såg han att hon skulle krascha och brinna. 31. Han känner väldigt starkt att något vackert kommer hända snart. Vi har hört i följande ordning: Johanna Martell, Malin Svensson, Matilde Villegas Bengtsson, Nadja Magder, Elvira Rå, Jonathan Bergsborn Edfelt och inledningsvis Elisabeth Hjort. Yeah, people, way to go. It went really well. Better than the rehearsal. So.